Så. Ja, men alla är ju gjorda för det. Hej, jag heter Lena Lyjemark. Jag kommer från Löfbergs gårdsproduktion. Löfberg är en liten ort i nordvästra Timrå, Medelpad. Den ligger i Ljuskorp, socket som är väldigt stolt över. I alla fall så har vi gjort en produkt med gamla anor som vi har försökt vidareutveckla för ett butikskoncept. Den här produkten är tänkt ut här handeln. Det är rörost. Det är en gammal traditionell produkt i Medelpad. Finns även i Ångermanland, Hälsingland och egentligen här i Dalen fast under andra namn och lite variationer i recepterna. Vi har tagit den och försökt tänka att vi vill försöka nå ut till dagens konsumenter med den här. För det är väldigt många även i Medelpad som inte har ätit rörost, och det här är faktiskt Medelpads nationalrätt. Och då var tanken att försöka göra den i en portionsförpackning i en mellanmålsdessert där man har rörost tillsammans med hjortronsylt. Och för att göra det här då så har vi ett samarbete, och då är det dels en gård som heter Rogstadgård. Det är Sändrysto där borta som har fantastisk mjölk. Vi bor i Mjölkdal, så mjölkprodukterna är otroligt viktiga för oss. Och sen så har vi ett litet företag som heter Mjällodalens ekologiska odling som egentligen har grönsaker, men de har också en fantastisk hjortronsylt som naturligtvis är plockad hemma i skogarna runt hemma. Och då tänkte vi att då gör vi någonting roligt utav det här, och då har vi försökt tänka lite grann på det här traditionella. Vi har utgått ifrån färgerna, det röda är stugorna, röda stugan, här har vi älvarna, och det gröna är ju skogen naturligtvis. Och så har vi med ett litet en liten grankvist här till granningen i blomman. Och tanken är att försöka nå ut och kanske vara ett alternativ till till exempel att köpa ris i frukt eller någonting sånt här i butik. Någonting mitt i mejeridisken i det här landet. Sen kanske själva grundprodukten naturligtvis användas. Våra rörosten kan ju användas både på restaurang och den kan ju säljas i större förpackning. Men just den här är tänkt som en portionsförpackning. Tack!